in i spelet då. In i spelet. Jag står kille cover music. Jag står kille cover music. Jag hade 8 skott kvar så, och så skulle jag tabba ut en snabbis. Jag har ändå lika många kills på den här uppvärmningen som jag hade på... Hela förra matchen. Hela förra matchen. Undrar vilken som är störst bedrift. Han var bakom mig, ja. Det kanske jag borde fattat, men... Jaha, vad vill du? Jag går gärna B. Då går jag A. Stanna kvar här om lugnt, ja. Ja, gör det. Valde. Jag går midjan, så kan du gå B. Bomben gick ut midja, va? Mm. Ja, de är mid med bomb. De är upp. De är sandbags. En haj och en kommer ut dörr. Hjälp på A. Hjälp på A honom. Det är lite mycket där nu. Eller alla. Dörren fick mig. En till mitt, ja. En mid, en dörr. Det där vi har. Vad får du kalla? Sådär. Bomben är inne på right. Han går för plant kanske. Ja, borde han göra. Nej, han är backside. En är dörr. En är bredvid dörr. Fuck. En är träffad för 6 telefon. Oj! Ba Birka guld där. Tech 9. Jävla guldnova 1. Det är lugnt. Jag har koll. Kommer gulden. Säg att jag skulle bära er. Köper du kit, Micke? Nej, jag har inte råd. Ja, ett idé. Jag hittar någon. Det var någon mitt. Jag jobbar teknik här. Smoke. Kommer en här. En till utanför, två. En till, kommer. Nej! Fan. Schackrummet är en i. Bomben är där också. Är den nedanför vänt? Ja. Det är bra. Tjusigt jobbat. Där dök du in bara. Det är någon ventilationsströmmar. Ja, det hade du inte väntat dig. En väntad comeback. Mm. Nej, men man har ju vissa känslor ibland som man måste ventilera. Några main. På boost. Tre på boost. Oj, vad. En hoppar i mid. En är taggad... Döda jag. En dog, tror jag. En är taggad 58. Du flashar, jag vet inte men han kommer in. Det är kul. Har en som är halva. Bomben nere. En är inne på site, backside. En är inne på backside. Stor en. Ja, en är kvar. Du menar du snodde den? Du tog han. Sista är här. Ja, jag tog han av dig. Ja, precis. Du tog han. Ja, jag sa ju det. Jag tog han. Vänster. Till igång. Och så Magic Mike också. Det var ju hans dock. Du höll på att snå han. Han lät inte dig snodde. Yes. Ja, precis. Absolut. Jag satt och tänkte precis samma sak. Jag har ingen smoke, ja. Det är inte smoke. Jättebra smoke. Nej, många main. Ja. En är på vänster sida. Nej! De dör.
Han vände i alla fall. 76 på en. Han är död nu som gick därifrån. Ja, det är det. Två stycken outside. Tre outside. Jaha, det var en kvar på B alltså. Fan. Var det till alltså? Ja. Jag tyckte jag hörde två, men det var ingen där, så det skete jag ut. Alltså, nej, jag tror att den där ryssen, han frågade om de fick vinna en runda nu. Mm. Och vi som höll med, så att... Det blev som det blev. Det blev som det skulle. Hur många tjejer har de i det här laget då? En. Två. Det är så länge sedan jag gjorde en sån här jävla smoke nu. Så du får köra först. Ja, men det här någonstans. Vilka då? Ja, det är nog någon i mig i alla fall. Ja. Är den toxic? En garage, en toxic. Bomben är toxic. Bomben är mail. Det är i alla fall. Vilket vapen är en bra bricka, men du får ta skill. Så fastnar jag på väggen. Har vi inte kvar bomben? Han kommer nu, bricka. Han kommer garage. Nu. Nej, det var okej. Det var Simon. Ja, han var garage. En. Där var han. Där dog mitt vapen. Eller jag dog sist. Där, oh, han är... Garage. Mm. Ingen hint om vart han går. Ingen. Nej, han står med ryggen. Kolla bara mitt. Bara. Ja, han kommer här, han kommer här. Ta han kommer highway bara. Han går nog highway. Nej, okej. Okay. Ta ett lunt upp. Han plantar han. Måste ha gått. Han gick av. Ja. Det var... Är det för jävla pots? Kobe. Ja. Var med på Elle för det är så. Bra. Yes. Easy easy. Så det är inte en summit. Nu är det. Ja. Nej, vad fan? Du släckte elden. Det är jävligt skickligt han gjorde. Fan, köpte jag dumt igen. Det är inte lätt när man är dum. Hört. Smokar. Det har varit bättre, tror jag. Hur många main? En dörr också. Bomb nere, fork. Ja, en här, bakre. Ja, han är backside. Kommer inte, de har alltid pushen om de håller granat. Fucking OVP. Kan du dö eller? Så, sista är backside, sista är backside. Ser du bomben härifrån eller? Ja, ja, den ligger där. Okej. Okay. Backa lite så att du inte står helt öppet. Han måste jag tror att han har OVP. Nyk! Jag tror att jag har honom. Vad fan har du? Vad gör du för något jävla spel nu, Birkan? Nej, det var inget. Jag har det här. Varsågod. Eller gör något av mig, jag har inte annat. Jag tänkte att jag kan inte vara överlägsen igen. Jag har varit så bra tre matcher då, så tänkte jag... Let's go, let's go! Jag tar det lite lugnt. Taskigt mot. Throwing smoke. Kom då. Kommer in nu, kommer in nu. Två cykel. Nej, så tar skotten slut. Kuken. Två i schack. Nu är det två hack. Och en site B. De plantar nu. I'm
Ingen kvar, bra. Strålande. Even Steven. De kan vara ute mid, vet du. Vänt, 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 vänt. Bomben är ute, nere i mid. Haha, han var dåligt. En vänt. Vänt död. Jaha, nu har jag sett. Ingen som har gått förbi det var sin. Nej. Har de där, då är både jag och den killen blind i så fall. Så att... Okej. Okay. Checkers. Main. Steps. Död checkers. Ja. Den sista är... Sista är B. På A menar jag. Grymt. Oh, Andy! 2D. Jag har det, P. Jag har den redan, alltså. Så om du vill. Okej. Okay. Var du rädd att de frågade om de skulle få vinna igen, eller? Ja. Så är det aldrig. Hörde två stycken main, minst. Bra. En på vänster sida. Main. Fork. Upp. Jag blir till runt. En fork då. Jag träffar en i alla fall. Bort en del till fort. Fork där. Sista dörr. Dörr. Med AVP. Och han är eldad, han kan inte gå mot fram. Håll bara där Birkan. Gå ut där och så håll, gå ut där och så håller du bara så att han inte kan gå runt. Så ja. Stå stilla nu. Och han är här. Han är fan rutta runt hela banan, han är kvar, han är kvar, han är kvar. Behöver inte pika. Ja, 7 sekunder. Han är connector, minus 90. Utan han nu så tappar han allt, inga pengar. Ja, det är bra ändå. Alltså jag vet, han måste ju ha löpt om ett jävla djur innan Birkan han fram. Ja. Jag börjar ju efter att elden kom. Då måste jag precis ha gått igenom den. Han rotar nog innan jag kastar en, måste han ha gjort. Känns ja, han måste börja då. Jag sköt mot honom två skott. Då försvann han. Då måste jag ha dragit. Avlön. Sen kom det eldar. Eldar rönning. Kom nu. Innan på sajt. Tog han. Lugnt, lugnt. Kom nu, tre, säker. Nej, pan! Två i tjack. OP. Deploying
Bomben ligger bomben nere utanför vänt. Den ligger i checkers. Jag har vänt. De har en AWP där, ja. Bra. Du har de ingenting kvar. Nej. Då får vi köpa rätt och vänt, antar jag ändå. Hur länge har de haft en bot? Jag tror det nu bara. Ja, känner en bot. Han lämnade sig för typ förra gången, tror jag. I förra rundan. Ja. Tänkte kolla med skiten. Fick han en vecka ban. Vecka? Mm. Ja, det var ju värt. Dö. Kommer ligga mitt. Det är ingen A. Om han inte är mig. Håll ut snabbt. Ja. Chilla här, jag har bara 60. Att du, någon av oss main. Klicka, jag flashar här så jag kan gå fram. Vänta. T-spawn här. Skjuter du i vänt, B? Va? Nej, jag tror det var dem. Det var ingen event. Men... Men de är 4K, vart fan är de? De har en echo. Nej, de har en boost. Så de är två stycken på A-sidan om garage då. En kan stanna B. Ja, det faller allt. Jag går på jobb. Ja. Hör A nu. Då behöver du inte gå B. En bil, ja. Bra. Nej, en också. Bra. Bomber är nere med här i. Ja, stanna bil. Ja, mid virka. Nej, den är nere här. Den är där emellan. Han kliver ut med mig. Nej, överlev bara. Alltså. Överlev bara. Överlev. 4 sekunder. Överlev. Mycket bra. Han var bil. Får han är det skitbra, men jag vill inte göra honom. Ja, nej, jag tänkte, kommer han fram då skiter, men jag tänker inte gå fram då. Bra gjort. Jag kan köpa till det birkan. Jag har ju. Jag får ihop det jag ska vilja ha. Jag jobbar med Kiko. Nästa gång kan jag köpa om jag skulle dö. Flashbang. Grenade out. Ja, men vad dålig jag är! Två stycken i alla fall. Minst utanför. Vi bomb där. Bra. Ja, jag har ett. Jag ser. Ja, fick det. Fick det bra. Jag tror inte. Jag kollar CT-spawn så att de inte kommer den vägen. Bra. Vänta i väntan. Fyra. Ja, boy. Skulle jag skita kastagranaten? Ja, jag tänkte säga ett. Hur kan du få det? Nära basen. Åh, jag kastade granat. Oj, jag fick en. Har du något kul till mig eller? Du har något roligt. Där har du fick en. Det är dubbelt. Ja, jag tar en, ja. Elmako. Vad väntar du på? Vad hade varit gott. Hamburgare. Jag väntar på hamburgare. Många main. Springer eventuellt tillbaka. Går du. Stanna. Ute. Två forklift. Tre forklift. En död. det kom en VB, det var bort. Mycket bra. Tack för hjälpen, jag var lite torsk annars. Jag sa att du var lite
stressa det här så. Det är klassiska, man skjuter på en tills han inte är död. Och då skjuter man på en annan. Mm. Oj, jag fick klutskott. Det har jag gjort på varenda match jag spelar ens länge. Ja. Skjuter på en så kommer en till in i bild och bara, åh, där kommer det till. Han ska vi ha honom, ska vi ha honom. Ja, en dålig smoke. Det är mycket, många garage. En gick mot B. Shit, AWP där borta. Färsen. Han är där ute. AWP. Det är på eld. Bomben är redo av. Nej, nej, det är fan inte värt. Nej, det är en AWP på. Visst är toxic med AW. Flash, flash, flash. Ja. Jag får så jävla många gratis kills så att botten rushar mid. Men om jag vill ha gratis kills så är det bara gå där. Ja. Var där. Den här gången jag går dit. Blir det skitpast det? Kommer alla andra fyra komma dit. Blir skitpast för jag när jag stannar kvar själv på B och så kliar mig på näsan. Då kom det en kille, men han kom gående. Då var det i botten. Det är inte den svåraste. Rätt. Dörr. Kommer av. Då är det ju rutinerar inte. Ja. Men... Det behövs ingen hjälp, säger jag. Nej. Det är en garage, jag får. Jag tänker inte skjuta förrän. Bort. Han tog över. En main. Ja, en main hör jag. En garage också, så det är bara en där. Ja, håller koll lite bakom den. Kommer någon? Har ni koll på bomb? Så det inte... Så det inte är botten som... Botten har ju de tagit över. Ja, oh, ah, där är bomben. Okay. 94 i skada på. nu lämnar jag. Du får på den sista där. Så där är jag. Ace! Mm. Är det så? Ja. Kastar du vapen för? Jag är galen. Helt galen. Han är galen. Nu får du ingen raid boss, Micke. Nej, det är inte så dåligt för dem. Jag känner att jag vill ha rustning en gång. Det är två dörr då. Han gått över. En folk. Som är skadad. Skadar också folk lite grann. Han är själv. Men! Ja, bakom garage. Kommer main. Nej, main. Eller highway. Highway död. Och så plant. Hör main. Planter. Botten går. Botten är skadad. 87. Uppe. Heaven. Vilket jävla... En highway. Man har. Heaven och... Ja, highway också. En 87 och en har du träffat, så att... Heaven. Uppe. Och bomb. Åh. Ja, men bra ändå. Mycket bra ändå. Mm. 14-2 då. Det gör inget. Vad besviken man blir. Nu vänder de på det här. Förlorar med 16-14. Tur. Det blir digen.
Fuck you! In heaven. Träffade med ett. Seriöst. Jag träffade alltså inte ett enda skott. Jag träffade alltså fyra skott med digen och 79. Mm. Jag har skött mest på han med hebben och träffade inte en gång. Det känns bra. Och jag har skött fyra med digen, han dog inte. Jaha, ska vi pusha B igen då? Nu med lite passar och... Jag ska åka sig till. Ja. Vi kan väl flasha in den så att man kan... Ja, jag har ingen smoke. Jag skojar bara. In heaven. Ingen på site. Vänt. Fuck. Jag tänkte inte på det. Kommer ligger checkers. Även död. Och gå på plantbyggen. Vänta checkers. Vad fan? Femman. Ja, bomben. Eller plock. Plockade bomben tydligen. Nej. En höga då. Är det ingen som håller topp? Det kommer topp. Den kommer från checkers. En är inne under höga. En är inne under höga. Vänsterbyrkan. Vänster. Bra. Var fan försvann min assist på den? Taggade han 60. Vilken? Vem? Vilken? Han är under eller? Ja. Birkan gjorde väl mer i skada kanske. Nej, men man kan inte vara snott mina sist, för det blir 120. Ja. Jag måste ringa och klaga. Jag ringer till Gabe. Gabe, vad heter han? Neville? Gabe Neville? Tack. Åh, oh, shit. Jag fick ingen jävla assist nyss. Vad fan är det för fel? Ja, två på app. Jag tror de har stack av. Nej, det förstår vi inte här. Men flashar ut så kör vi, eller? Track. Fork menar jag. Track. Jag skadar för 19. Vänster virkan, vänster. Ja, lugnt. Jag har inte hänt. Kommer du plant där? Man kan se där det där virkan från. Så ja. Oj, då kan vi elda virka. Ja, oh, han var kvar. En av dem. Den kommer från main. Vad heter det? Min. Highway. En är heaven. Den kommer in på site. Vi smyger in mot site. Han är backside. Sista. 28 taggad. Nej! Hur fan går det till? Han hinner inte. Det är perfekt. Ja, ja. Så det är perfekt då. Oh. Okej. Okay. Jag rankar inte upp. Du rankar ju nyss ner, du kan inte ranka upp direkt. Oh, vad fan. Det blir en bra match. Jag gjorde inte en dålig match. Eller dålig var väl av allas. Oj. De var inte så jättehöga.